Och välkomna tillbaka till en ny pysselvideo. Idag så är det ju onsdag, så det betyder att vi ska göra en sån här liten pysselinstruktion igen. Idag tänkte jag att jag ska visa hur man kan vika såna här påsar av A4-papper. Jag har redan gjort 2 stycken såna här papperspåsar här. Och sen har jag nu ett till A4-papper som vi faktiskt ska använda, så att ni får se hur man gör. Så det man behöver är ett A4-papper och så behöver man också lite sån här limstift. Så att vi sätter väl igång direkt. Så vi ska börja med att ta A4-pappret och markera vart mitten är. Så jag viker det liksom, men jag trycker inte till helt, utan jag bara trycker lite grann på sidan så jag får en liten markering. Sen ska vi vika in sidorna här mot mitten, så jag börjar med att vika in den där sidan. Så, och sen den här sidan nu ska vi vika in så den går lite över mitten, så att de här 2 bitarna liksom blir att gå omlott. Och den här vänstra sidan här nu då ska vi limma fast här så att det här blir att sitta ihop. Så jag tar lite lim och så limmar jag liksom här på sidan. Så någonting. Och så är det bara att trycka fast sidan där. Och nu ska vi börja här med botten på påsen. Så att jag börjar med att liksom vika upp sidan ungefär så där. Det kanske är 4-5 cm, men det är inte så jättenoggrant. Sen ska vi liksom ta och öppna där och trycka in på sidan så. Så att det blir som 3 kanter här. Så det var den första 3-kanten. Och så den andra 3-kanten. Så. Och den här övre sidan nu ska vi vika ner ungefär mot det här strecket här. Så jag viker den typ så. Lite över strecket som var där nere. Och sen ska vi limma fast. Så jag limmar lite här på sidan. Och trycker till. Och nu ska vi vika upp den här nedre delen här, och det är ganska noggrant med hur exakt man viker för att vi ska kunna få liksom en jämn botten. Så jag ska vika det som att här är det som ett spetsigt hörn, och då ska jag vika upp den här så att det går kant i kant mot det där hörnet. Typ så. Så det blir liksom som en helt jämn fyrkant där. Och sen ska jag göra på samma sätt på andra sidan. Så om man nu har vikt rätt så har vi liksom kanten där, och det är liksom rakt ovanför den här kanten. Och så har vi kanten på den sidan som är rakt ovanför den här kanten där nere. Så det här ser bra ut. Nu ska vi limma fast den här nedre delen. Så jag limmar lite där på sidan, lite liksom tvärs över. Och så på sidan där. Och så trycker vi bara fast. Och nu börjar vi faktiskt bli klara med den här påsen. Det enda vi ska göra är att fixa till sidorna lite granna. Så jag ska vika in de här sidorna mot liksom mitten. Och det här ska nu vika så att det blir att gå kant i kant här nere. Så där är liksom det där strecket från förut. Och då ska jag vika sidan så att det blir kant i kant där. Så den här kanten här nu då går kant i kant mot den där kanten där sen innan. Så då är vi klara med den sidan. Nu ska vi göra på precis samma sätt med nästa sida. Så den här kanten där ska gå kant i kant mot den där tidigare kanten. Så, och så viker vi. Och nu är vi typ helt klara med påsen, men det vi måste göra är väl liksom att veckla upp den. Och det kan faktiskt vara lite svårt. Vi ska börja med då att försöka få som en platt botten här. Och sen ska faktiskt sidorna då gärna gå som inåt. För då tycker i alla fall jag att påsen blir extra fin. Så jag ska liksom försöka trycka in sidan där så det blir som kanter här. Och det kan faktiskt vara lite trixigt, men nu gick det väldigt lätt för mig på den sidan. Så då är den sidan klar, så ska jag försöka trycka in på samma sätt på den här sidan. Och då har vi nu en liten påse här med en öppning där. Och så har vi liksom en platt botten här i andra sidan. Och sidor som liksom går in så här som ni ser. Så då är vi väl klara med den här påsen. Och så hoppas jag att du gillar den här videon. Och om du gjorde det så får du jättegärna ge den här videon en tumme upp. Och så ses vi igen på fredag.